Just där sa hon. Sjögren tappar bollen ihop igen. Nils Berger. Gustafsson finns framför mål och så kommer skottet ifrån Robin Nils Berger. Som fortsätter att göra poäng i 3-0 Storvreta. Bakom egen kasse. Ojaniemi, kolla på den där. Ojaniemi, han har inte fått så mycket speltid den här matchen. Pang, säger det, visslar in då. Då kan man erövra boll och powerplay fel med 5 minuter kvar. Utav den första perioden. Hedlund vet ju vad han var sista. Skickat in ett rejäla projektil därifrån och det gör han. När vi pratar om det, det smäller direkt i tredje målet. Direkt för Råby, en minst som kan ställa upp omgående lite bort. Här har vi ytorna längs en planlinje. Skottet kommer från Jonsson och det är väl placerat för det 2-0. Och vi har en kvittering. Wadsten hittar nätet för 4-4. Inget sätt på skott. Och vilket skott av Mattias Ljunggren. Så det är Hagström räddar. Johansson till Hedlund. På där har vi 1-0 hemmalaget, Niklas Brolin-Ljung. Oj, vilket skott han sänder iväg från backposition där, Magnus Jansson. Som jag sett andra för kvällen och 12-0 är ett faktum. Absolut, herregud, 4-3.